Nu sätter Tyskland hårt mot hårt och inför strängare lagar kopplat till invandringen. Flera av förslagen kan låta bekant, för liknande förslag har föreslagits för Sverige av Sverigedemokraterna. Men vad är det som ändras i Tyskland då? Samnytt rapporterar att Tyskland vill dra in förmåner från asylsökande som redan är registrerade i andra EU-länder och ska utvisas. Och påstådda flyktingar som reser till sina hemländer eller begår brott med antisemitiska eller homofobiska motiv kommer som regel att förlora sin rätt till skydd i landet. Vilket är rimligt. Söker man skydd samtidigt som man exempelvis semestrar i landet man flytt ifrån eller väljer att komma hit och begå brott, så är man uppenbarligen inte i ett riktigt behov av skydd. Och då behöver man inte vara här. Enkelt. De ska även skärpa regler för asyl med syfte att fler ska kunna avvisas redan vid unionens yttre gränser. I deras förslag ingår även att asylsökande ska sättas i förvar medan myndigheterna avgör om Tyskland är ansvarigt för att behandla deras ansökan. Och detta för att prioritera allmänhetens trygghet. Också superrimligt. Man minskar risken för att människor som exempelvis fått avslag på sin ansökan stannar kvar i landet illegalt. Något som inte minst Sverige har haft och fortsatt har stora problem med. Utöver de strängare lagar och regler i Tyskland kan vi nu även se en helt annan inställning till migrationen bland många EU-ledare. På toppmötet i Bryssel förra veckan diskuterades flera innovativa lösningar för att stoppa migranter. Och tonen kring migrationen är helt annorlunda än för några år sedan. Det börjar bli ganska tydligt hur fler och fler har fått nog av konsekvenserna som massinvandringen fört med sig till Europa. När Tyskland, som varit väldigt invandringsliberala, nu inför mycket stränga regler och när tonläget kring migrationen går från att Sverige eller EU ska rädda hela världens befolkning till att faktiskt börja ifrågasätta räddning och mottagandet av hela världens befolkning. Synd bara att det krävdes en rad terrordåd, växande islamisering och förödande brottsutveckling i Europa för att politiska ledare och en del av det invandringsvurmande samhället skulle inse att ordningen vi har haft hittills inte är hållbar. Nu är det dags att Tyskland, Sverige och andra EU-länder som handskas med konsekvenserna kopplade till massinvandring sätter sina länder och sitt folk först, istället för att försöka rädda hela världen.